Jag är Dominik och jag spelar slott. Han är från Malmö, han är från Rosengård. Så det är typ, alltså jag gillar honom så. För han är sig själv, fattar du? Han har sin egna personlighet. Det är det jag gillar med honom. Så jag känner inte honom som person, men det var jag tror honom. Bara roligt. Det roligaste var att jag hoppade från ett tak faktiskt. Jag hoppade ner från ett tak, så det var nog det roligaste. Eller att min mamma blev arg på mig och så fick jag en träslev i huvudet. Det var också någonting roligt. Det var en liten fail. Men ja. Så det är sånt som händer. Om jag får gissa, då tror jag det kommer bli bra faktiskt. Jag tror det kommer bli den bästa svenska filmen.